Vi ber. Ja, Herre, du är den höge och upphöjde. Men du är också så förunderlig att du är hos dem som har ett krossat hjärta. Så tackar vi att vi får komma in för dig än en gång idag. Vi ber att ditt ord inte ska falla som hagel på glatt is, utan att det ska falla i våra hjärtan och bli kvar och bära frukt till evigt liv. Amen. Vi ska läsa ett kapitel som många tycker om, även om de inte är kristna. Även om de inte är Guds barn, så tycker de det här är ett så vackert kapitel. Kanske ni kan gissa vilket det är. Det är första kor 13, kärlekens lov eller kärlekens väg. Vi läser de heliga orden där. Om jag talar både människors och änglars språk, men inte har kärlek, är jag bara ekande brons eller en skrällande cymbal. Och om jag har profetisk gåva och vet alla hemligheter och har all kunskap, och om jag har all tro så jag kan flytta berg, men inte har kärlek, så är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger, och om jag offrar min kropp till att brännas, men inte har kärlek, så vinner jag ingenting. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte upplåst. Den beter sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tänker inte på det onda. Gömmer inte på det. Tillräknar det inte. Den gläder sig inte över orätten, men gläds över sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den och allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Men profetiorna ska försvinna, tungomålen ska tystna och kunskapen försvinna. Vi förstår bara till en del och profeterar till en del, men när det fullkomliga kommer ska det som är till en del försvinna. När jag var barn talade jag som ett barn, tänkte som ett barn och förstod som ett barn. Men sen jag blivit vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Nu ser vi en gåtfull spegelbild. Men då ska vi se ansikte mot ansikte. Nu förstår jag bara till en del. Men då ska jag känna fullkomligt, så som jag själv blivit fullkomligt känd. Så består nu tro, hopp och kärlek. Dessa tre, men störst av dem är kärleken. Det är fint, visst är det vackert. Men kommer du ihåg när Jesus berättade om den orättrådige förvaltaren? Den förvaltare som inte hade förvaltat sin herrens egendom, utan hade sett i sitt eget. Han hade berikat sig själv. Han skulle kallas och göra räkenskap. Vad tänker du när du läser den texten? Tänker du på så många människor som fifflar, som är oärliga? Men frågan är, rör den texten dig? Om den heliga ande har talat till ditt hjärta, så borde du väl när du hör den texten tänka på dig själv. Att jag är den förvaltaren. Jag är den förvaltaren som har förskingrat min herrens egendom. Det är jag som har tänkt på mig själv. Det är jag som blir avsatt från förvaltningen när det blir räkenskap. Det är jag som måste tänka på hur det ska gå för mig efter räkenskapsdagen. Det är så lätt att vi tänker på de andra som inte sköter sig. De grova syndarna. Det är inte jag. Det är inte jag som är mannen. Det är inte jag som är kvinnan som är dödens. Det är inte jag som är den orätte förvaltaren. Det står ju så att de flesta människor går till döden och domen som boskapen som går till slaktbänken. De flesta går så lugnt för de vet inte vad som väntar. Men med alla är det inte så. Det var på ett stuteri. De hade många hästar.
Det kom en besökare dit. Han lade märke till en hingst i en box som var så orolig. Och så frågade han, vad är det med den hästen? Då sa de det, han har aldrig varit sån förr. Men han vet att han ska dö idag. Han vet att han ska slaktas idag. Därför är han så orolig. Så kan det vara också med husdjuren. Det är så få som går med oro till räkenskapsdagen. Lycklig är den som känner den oron i tid. Vi läser från Lukas 12 kapitel också. Från den 16 versen där. Jesus berättade en liknelse för dem. En rik mans åkrar hade gett god skörd. Han frågade sig själv, vad ska jag göra? Jag har ingen plats för mina skördar. Så här ska jag göra, tänkte han. Jag river mina lador och bygger större. Och där samlar jag all min säd och allt mitt goda. Sen ska jag säga till mig själv, kära själ. Du har samlat mycket gott för många år. Ta det nu lugnt. Ät, drick och var glad. Men Gud sa till honom, du dåre, i denna natt ska din själ avkrävas dig. Vem ska då få det du har samlat? Så går det för den som samlar skatte åt sig själv, men inte är rik inför Gud. Tänker du på dig själv när du hör den här liknelsen? Tänker du det att det är jag som är den rike dåren? För det är ju jag som har samlat. Det är jag som känner mig trygg med det jag har samlat. Det är så lätt att tänka att det här gäller ju bönder eller säd eller de som är rika eller vad det nu kan vara. Men alla människor samlar väl. En del samlar på kunskap. När de har fått nog så sätter de sig som dåren. Nu är jag trygg. Nu har jag jobb garanterat. Nu är jag försörjd med all min kunskap. Nu är jag uppskattad. Nu ska jag bara ha det bra. Nu ska jag bara trivas med all min lärdom. Den försörjer mig. Du dåre. En annan samlar på utbildning. Nu är jag trygg. Precis lika trygg som om jag hade haft ladorna fulla. Det finns hur mycket jobb som helst för mig. En del samlar på ära. Inflytande. Vad som helst. Makt. Nu är jag nöjd. Nu ska jag bara ha det bra med mitt eget. Ett välavlönat arbete, det kan vara som fyllda lador. Jag är trygg. Slå dig till ro, min själ. Men det är helt annat om jag söker det som hör Jesus till. Bara det som hör Jesus till. Inte så att det är fel med utbildning och allt. Det är inget fel med fulla lador i och för sig. Men det som är fel är när det blir min rikedom och min trygghet. Det är som när Petrus skriver att kvinnornas prydnad inte ska vara silver och guld och så vidare. Så är det inte förbud för smycken i och för sig som somliga menar. Nej, det är bara när smyckena blir allt för dem. När det blir det viktiga för dem. Det är inte det som ska vara deras prydnad. Det är inte det som ska vara det viktiga. Då kan det bli som en kvinna jag kände som levde i ett sammanhang där man tolkade det här bokstavligt. Man skulle inte ha smycken. Det var icke lovligt. Men om man såg in i hennes garderob med alla fina klänningar, ja, så kan man lura sig själv att uppfylla all rättfärdighet på utsidan. Jesus berättar ju också om såmannen. Han sådde och en del föll på den hårtrampade vägen. Det där djävulen snabbt tar bort ordet. Han tar bort ordet från hjärtat innan det har hunnit uträtta någonting. Många känner inte igen det från sitt eget liv. De ser det bara på andras liv. Men en del förfäras över att kunna höra ordet. Och så får det så lite verkan i deras eget liv. För deras hjärta är som en hårtrampad väg. Så var det stengrunden. Guds ord togs emot med glädje. Paulus tog emot ordet med glädje. Det växte upp till ett rikt fromhetsliv. Det var till synes väckelse i Paulus liv.
Men stengrunden, hjärtedjupet, kände han inte till. Han trodde inte det fanns någon stengrund i hans liv. Han trodde bara det fanns fromhet i hans liv. Men när han mötte Jesus fick han se stengrunden. Det var ingen fromhet. Det var bara stengrund i hans hjärta. Det tredje slagsjord. Det var den med tistlarna. Där livets bekymmer och rikedom och njutningar kväver ordet. Tänk så ofta jag inte har delat mitt med andra. Jag hade två mantlar, men jag gav inte bort den ena till den som ingen hade. Och så vidare. Längtan efter rikedom. Längtan till livets njutningar. Viljan att inte bli fattig. Det kvävde ordet som så ofta blev sått i mitt hjärta. Och livets bekymmer, det upptog mig. Er är det givet att känna Guds rikes hemligheter. Gud låter oss känna dolda hemligheter. Han låter mig känna att mitt hjärta är som en hårtrampad väg. Mitt hjärta är som en stengrund som hindrar Guds ord. Att mitt hjärta är så fullt av begär, girighet, lust till rikedom och njutningar i livet. Att Guds goda säd kvävs. Är det Guds vilja att vi ska förbättra oss? Men det blir ju inte bättre kanske. Det är det som är problemet. Det blir bara anklagelse och dom. Är det det Gud vill när han uppenbarar hemligheter om vårt liv? Nej, Guds rike är ju nådens rike. Men det är bara i den hjärtejorden, i syndarens hjärtejord, Guds ord kan växa och bära frukt. Kan bli den goda jorden som bär 30-falt och 100-falt. Det vi hörde någonting om förra predikan. Det man också har kallat gudomliggörelse i somliga sammanhang. Så är det vi som är de tre dåliga jordarna. Och när vi ser det så kan vårt hjärta bli den goda jorden som tar emot Guds evangelium. Om vi uppfyllde allt vad som kan anses stort men är utan kärlek, så är vi inte ett läste vi. Om jag ger bort allt jag äger, om jag ger mitt liv, det är många som har gjort det för olika saker. För sitt land, sin ideologi, för sin ära, för vinna idrottstävlingar, sin politik, men inte ha kärlek, så är det till ingen nytta för mig. Också på det andliga området. Om jag har tro så jag kunde förflytta berg. Om jag har profetisk gåva. Om jag kan tala så andra människor blir frälsta. Men utan kärlek så är det till ingen nytta för mig. Det kan vara till nytta för andra kanske. Men det är en annan sak. När vi så läser om kärleken. Är det då någon som kan ställa sig upp här och säga att det är jag. Det är jag som har beskrivits här. Kan du göra det? Då kan du bara resa dig och gå ut härifrån. För då har jag egentligen inte mer att säga till dig. För då är du ju fullkomlig. Du behöver ingen frälsare. Du behöver inte Jesus. Så ser vi hur kärleken skildras. Kärleken, den är tålmodig. Den är välvillig. Den vill alla väl. Och inte bara när det går bra för mig, utan när allt går emot mig. Då är jag tålmodig. Jag klagar inte. Jag skryter aldrig när jag lyckas. Jag blir inte högmodig. Jag blir inte stolt när jag lyckas. Jag för aldrig fram mig själv. Kärleken är välvillig. Det är väl du och jag när det går bra för oss. Men hur är det när andra får det som vi har längtat efter? När andra får framgång och vi får motgång? Vi missunnar inte. Vi blir glada över andras framgång och välgång. Det är kärleken.
Det motsatte det mänskliga ordspråket som säger att egen framgång är guld värd, men andras motgång är inte heller att förakta. Det är ju Adams natur. Kärleken gör ingenting oanständigt. Den flyr allt som kan väcka förargelse, allt som kan väcka onda begär. Den blir inte bitter. Den blir inte upprörd, hur mycket motgång den än får. Inte ens när det går bättre för andra som jag inte tycker så bra om. Och den gömmer inte på det onda. Den tillräknar inte det onda. Tänk det. Den gömmer inte på det onda när någon har gjort dig ont, verkligen ont, medvetet eller omedvetet, på vilket sätt det än är. Då kommer du kanske ihåg det. Det gör många. De släpper det aldrig. Även om de säger det. De säger jag har förlåtit dig. Men innerst inne så gömmer de på det. Vi har så många exempel. Vi kan ju titta på andra människor. Offentliga exempel på människor som hela livet har gömt på det som de ser som ont. Deras föräldrar uppfostrade dem inte riktigt som de skulle och som de ville. Och de ältade hela livet, också offentligt. Vi har sett sånt. Gömmer på det onda. Gömmer på det inte bara minst det, men bevarar det som om det var den största skatt man har i sitt hjärta. Och så tar man fram den skatten med jämna mellanrum och ser på den. Gömmer på det. Ja, man kunde frestas och tro att det är det allra värdefullaste som en del har. Och fast de kanske inte tänker på det, så gömmer de ändå och sparar det. Tillräkna inte, tänker inte på. Jag tror ju det här är viktigt. Jag har träffat allt för många som säger att de har förlåtit. Och jag undrar om de tror på det själva. Det gäller inte dem det här. Men de tänker på det. De kan inte umgås med de människor de har förlåtit på ett naturligt sätt. För de minns ständigt det här. Vi ber ju förlåt oss som vi förlåter. Så lär oss ju Jesus be. Hur förlåter du och jag? Minns vi? Är det så du vill att Gud ska förlåta dig? Han ska aldrig glömma det du ber om förlåtelse för. Bli inte bitter, står det i den norska översättningen. Känner du igen det? När du blir förbigången, när du inte får det du tycker att du skulle. Du och jag känner väl då hur bitterheten kommer. Vi gömmer på den, kom ihåg den. Kanske inte öppet, det går bra att göra det i hemlighet. Det är inte det yttre det handlar om. Vi kan visa en fin fasad, men det är hjärtat det handlar om. Göm inte på det onda och bli inte bitter. Ofta är det väl bitterheten som gömmer på det onda. Det kan vara avunden, det kan vara annat också. Göm inte på det onda i äktenskapet. Jag drar inte fram det igen och igen. Jag kommer nog ihåg. Kommer du inte ihåg? Gömmer på det onda. Även om man inget säger så gömmer man det i hemlighet i så många sammanhang. Nej, gömmer inte på det. Utan glömmer. Glömmer det onda jag ser andra har gjort mot mig. Kärleken söker inte sitt eget. Den ser på andra. Den söker inte sitt eget. Det är alltså inte jag som står i centrum. Det är det handlar om. Jag söker alltid det som är bäst för andra. Det är det jag är upptagen med i mitt liv. Vi läser i Filipperbrevet. Alla söker sitt eget, inte det som hör Jesus Kristus till. Kan du resa dig upp och säga att jag söker inte det som är mitt, det som är till mig och mina. Jag söker bara det som hör Jesus Kristus till. Kärleken gläder sig inte över orätt, men den gläder sig i sanningen.
Jag håller alltid fast vid sanningen. Sanningen om Jesus och sanningen om mig själv. Alla människor är lögnare, alltså jag. Jag håller fast vid sanningen. Gläder mig över sanning. Överallt som är från Gud, han är ju själv sanningen. Överallt Guds ord. Hoppas allt. Se på alla ting i ljuset av Guds löften. Tror allt. Hoppas allt. Då kan jag var dag när jag vaknar säga: tack Jesus för att du är med mig idag, som du har lovat. Tack för att allt också idag tjänar till det bästa för dem som älskar dig, alltså också för mig. När vi läser 1 Kor 13, vad är meningen med det? Det är ju inte jag som beskrivs. Vad är meningen då? Är det meningen att visa mig hur jag ska vara? Ja, naturligtvis. Är det domen över mitt liv? Ja. Guds ord är levande och kraftigt, så det åtskiljer själ och ande och är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Det är en domare, men det är också en vägvisare. Men det är något mer. Vem är det som beskrivs? Vi vet ju vad det står om Gud. Gud är kärlek. Det är hans väsen. Det är han som är kärleken. Och så är det Jesus som beskrivs i 1 Kor 13. Han är tålmodig. Han är välvillig. Han gick frivilligt i döden för dig och mig. Han missunnar ingen. Han skryter inte. Han blåser inte upp sig. När han kommer i ringhet, fattig och föraktad, fast han är alla herrars herre och alla konungars konung. Han gör inget oanständigt. Han söker inte sitt eget. Han söker vårt bästa. Han blir inte bitter på oss fast vi har syndat och syndat igen och igen. Fast vi varit fega, fast vi varit avundsjuka, fast vi varit giriga, allt. Han gömmer inte på det onda. Han förlåter våra missgärningar. Och så kommer han inte mer ihåg våra synder, det som de aldrig hade hänt. Han gömmer inte på det och tar fram det igen och säger till oss: jag minns nog vad du gjorde mot mig den gången. Nej. Han gläder sig inte över orätt, bara över sanningen. Så gräver inte Jesus fram det igen. Varför gjorde du det? Varför sa du det? Varför sa du ingenting när du skulle? Han gömmer inte på det onda. Han uthärdar allt. Han tål allt. Han uthärdar allt, tror allt, tål allt. Är han aldrig trött på mig så han överger mig? Kärleken upphör aldrig. Det är Jesus. Och det är bara han. Han blir inte bitter som vi när vi blir sårade. Så bitterheten får plats hos oss. Vi tar fram det, så blir vi hårda och kalla och gömmer på det. Blir bittra. Vi uthärdar så lite. Det är för det vi drabbas av 1 Kor 13. Men Jesus, han uthärdar allt. Vi ser det i Getsemane och på Golgata. Han uthärdar allt. Han uthärdar hån, tortyr, korsdöd. Och det som är långt värre. Han blev ju offerlammet som bär världens synd. Han försonade den. Han blev övergiven av Gud. Led syndens förbannelse i den allra största förtvivlan. Övergiven av Gud. Gud, min Gud, varför har du övergett mig? Han ropade i ditt ställe. För att du inte i evighet ska behöva ropa de orden. Han var villig. Han uthärdade allt. Tro allt, hoppas allt och tål allt.
Om vi gjorde allt men inte hade kärlek så var vi inget. Vi är alltså inget. Så många läser första K13 och tycker det är fint, men de drabbas inte av det. De gör som vi kan göra med allt Guds ord. Vi tillämpar det inte på oss själva. Vad får det för konsekvens för mig att jag inte är kärlek? Vad ska vi göra? Och så läser vi första Johannesbrevet 5:12. Den som har sonen, han har livet. Den som inte har Guds son, han har inte livet. Så är det ju som vi har sett här. Allt detta finns i sonen. Han är ju allt detta. Har vi sonen så har vi allt detta. I honom. Vi får allt hans. Och så får han allt vårt. Det är det man har kallat för det saliga bytet. Jag får stå ren och rättfärdig, himlen värdig. För jag har sonen. Jag har livet. Och han som inte skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? När vi läser om Jesu rättfärdighet så är det ju en tillräknad rättfärdighet. Den har inte vi åstadkommit. Hur ska du få honom? Kom hit och köp för intet. För intet, det betyder att när du ser att du inget har, när du har sålt allt, men du fick ingen betalning för det. Du är bankrutt. Du ser att du har inget av allt det kärleken är. Du behöver få allt av nåd. Drick för intet av källan med livets vatten. Drick Jesus in i ditt liv. Jag har berättat den för några om det Olav Tormodsäter säger. När han talar om tron, att ta emot ifrån Gud, så berättar han om en kvinna han var hemma hos och så bjöd hon honom på te. Satte fram en tekopp och gav honom, varsågod, sa hon. Och så svarade han, kan jag få en kopp te, sa han. Ja, men du har ju fått det, säger hon. Det är så du har gjort hela livet, säger han till henne. Du har bett Gud om nåd hela livet. Men du har aldrig tagit emot nåd av Gud. Har du tagit emot nåd av Gud? Har du tagit emot sonen så du har livet? Vi ber. Ja, så tackar vi dig, Herre, att du är allt vi behöver. Du vill frälsa oss av bara nåd. Men så vill du också att vi ska leva av nåd. Och du vill att när vi lever av nåd ska vi också likna dig. Vi ska leva nära dig, för då blir vi lika dig. Så också livets rättfärdighet kan få komma in. Gudomliggörelsen. Att vi blir dig lika. Vi tackar att vi får överlämna oss dig med kropp och själ. Du som verkar både vilja och gärning. Du som kan göra det ingen människa kan göra. Du som har sagt att frälsningen är någonting helt omöjligt för oss. Men för dig är det möjligt. För dig är det också möjligt att bevara oss på vägen ända till slutet. Genom denna mörka värld som vi lever i. Och som enligt ord kommer att bli värre. Hjälp oss då att hålla vår blick riktad på dig, Herre. Att vi skulle likna dig som vi har läst här från första K13. Var ett ljus i världen, ditt ljus. Så lämnar vi våra liv i dina händer, Herre.
Amen. Och vi sjunger sång 192. 192.